Välkommen till en ny video, gott folk. Jävligt kul att ta just er här. Och den här videon kommer bli fett nice. Jag är i alla fall fett taggad på den här videon. All right, så för ungefär 2 veckor sedan bokade jag en resa till Teneriffa. Till mig, min brorsa och vår polare Daniel, som brukar vara med och filma mina videos och så vidare. Om ni har kollat mina vloggar, då vet ni vem det är. I alla fall, jag har inte varit på en sån här utomlandssemester, alltså solsemester på väldigt länge. Jag har varit i London, typ så här Danmark och något annat land, typ senaste året. Men inte någon så här riktigt solsemester. Det var väldigt länge sedan. Jag vet att min brorsa och Daniel vill dra på solsemester fett mycket. Jag vill också, det är så här nice. Bara kommer iväg. Vad fan är det här för väder? Det är liksom minusgrader, det är snö, det är slask, det är blä, what the fuck. I alla fall, så för 2 veckor sedan så bokade jag en resa till Teneriffa för oss tre. Och de vet ingenting. Och nu är det fredag och vi ska åka söndag morgon klockan 07 tror jag det var, gick planet. De vet ingenting, det är de typ såhär 2 dagar, mindre än 2 dagar, typ 1,5 dag typ. De vet ingenting, min brorsa är i rummet bredvid där, sitter och håller på med sin musik som vanligt. Daniel är någon annanstans, jag har ingen aning vad han håller på med. Men jag tänkte ringa Daniel sen och berätta. Och min brorsa ska gå in till nu och berätta bara, vi ska dra utomlands i, på söndag. Det är fett nice, bara kul att bara surprisa lite. Jag tycker så här, det är nice. Fan vad kul, fan vad nice. Nu går vi in till min brorsa och bara kolla vad han säger. All right, nu ska vi inte till, han håller på att göra musiken som vanligt. Om det är enda han gör, what the fuck. Okej, för mig, för mig. Hallå. Fan filmar för? Okej, men till och visst, jag inte, undrar man ens kan. Okej, fan är det för något? Okej, idag är det fredag. Ja. På söndag morgon klockan 7. Då går ett flyg. Du, jag, Daniel ska till Teneriffa en vecka. Nej. Jo! Nej, no way. Vadå no way? Nej, du skämtar. Jo, jag ska inte. Är du seriös? Jag är fullt seriös. Man tror inte på mig. Jävla unga. Ah, what the fuck? Fan vad nice, ja. Fan vad nice. Vänta, du kan eller? Ja. Eller är du säker? Nej, vi kör bara. Men vi kör. Jo, men... Jävlar vad nice. Ja, alltså du vet, jag bokade. Nej, what the fuck? Jag bokade det för 2 veckor sedan. Nej. Jo. Sjuka jävel. Ja. Sjuka jävel. Det är fett nice istället också. Jag tycker det är fett nice i alla fall. Donny vet ingenting heller. Vet inte. Nej. Det är bara du och jag, Donny, som åker. När fan ska jag säga till han då? Alltså vi måste typ säga. Alltså jag tänkte typ såhär bara. Ringa på Facebook. Du vet, Daniel jobbar ju såhär på Nordic Wellness och grejer. Och du har ju också jobb. Jag tänkte bara, shit, tänk om det är såhär pass typ. Och typ såhär, du går i skolan. Ja, ni får läsa det på något sätt. Vi löser det. All right, gott folk, nu har det blivit dags att ringa Daniel och berätta att vi ska till Teneriffa om 2 dagar liksom. Han vet ingenting. Så jag tänker säga, jag ringer på FaceTime, jag hoppas han svarar. Eller jag snappar med nyss, han borde svara. Så vi ringer FaceTime nu, så kollar vi. Jag ska bara berätta allting, va? Tja, nice! Hallå? Tja, brush. Vad gör du? Nej, jag är på väg hem. Ja, du, jag har en grej jag måste säga. Vadå? Vad är det? Okej, gör någonting speciellt nästa vecka? Nej. Jaha. Ska vi vlogga? Ja, vi ska faktiskt vlogga. Men, vi ska vlogga utomlands! Nej. Jo, okej, kolla. Teda vet om det. Jag, för 2 veckor... Nej, vänta, va? För 2 veckor sedan, jag bokade en resa till Teneriffa. Du, jag, Teda, vi åker i övermorgon. Det är fredag, ja. Men vänta, nej, vänta, chille, jag måste lämna bort... Jag är fan, jag jobbar ju imorgon, jag måste ju... Nej, men skojar du med mig? Nej, jag lämnar bort mitt pass. Du måste lämna bort ditt pass, Daniel, för vi... Jag kommer göra det. Vi är borta en vecka. En vecka? Ja, jag måste ringa min morsa också. Chilla. Ja, men nice. Men du, söndag morgon, klockan 7 morgonen. Söndag morgon? Okej, okay. Ja. 7 morgonen, okej, okay. Got it. Nice, shit. Nice. Okay, jag filmar nu, bara du sprutar. Nej. Jo. Reaction, woo! Jag fyller år dagen innan. Nej, just det, gör du fan. Det gör du. Oh, what the fuck. Du fyller, Donny fyller imorgon. Donny fyller imorgon. Ja, men då firar vi dig på planet. Nej, vad fan blir det? Ja, men något sånt där skit, jag har ingen aning. Ja, men något sånt där skit. Bam, det är lördag och fan vad nice, Daniel här. Man ser ingenting, man ser ingenting. Lämna mig inte. Men här då? Det är lördag kväll, vad är klockan? Vi ska dra hemifrån om typ 4 timmar typ. Ja. Det är 3,5 tror jag till och med. För kolla, klockan ställs om vid 02 i natt. Så vårt flyg går egentligen 1 timme före. Alltså, det var det jag sa, 3 dubbel, det går på sommartid. Många kommer säkert missa planet nu för man ställer om klockan. Alltså, fan vad fuckat egentligen. Men skitsamma, vi ska bara chilla löka nu. Och sen... Drar vi till Arlanda om typ 2-3 timmar. Oj, hype. Okej, jag kom på en grej också. Ja, fan, Daniel, du fyller år då. Jag fyller år. Så, grattis. Tack så fan. Han fyller 19 idag. Och
Fan, vi ska fira det på Teneriffa, i Teneriffa. Ja. Fan säger man, jag vet inte. Bam, alright good folk, nu är klockan 03. Den var 01.59, den blev precis 03. Jag filmade det här, men jag glömde sätta på micken. Fuck, skitsamma. Ja. Vi chillar, vi ska dra till Arlanda om typ en halvtimme ungefär nu. Och det vi gör nu, jag har packat klart. Jag har så här packat in i det sista, jag är så här sjuk i huvudet. Daniel streamar, vi är live på Twitch by the way. Vi har kört en live i 2 timmar ungefär. Vi spelar PUBG, bara snackar med chatten. Bara, har det jävligt nice. Theo, vad är du? Snapchatar. Han snapchatar, all right. All right, vi är framme i Arlanda nu och jävlar vad det är kallt. Alltså jag har kortbyxor som jag är redo. Klockan är typ så här 5, ganska, nej typ 10-5 kanske. Ja, 5-5. Och nice, plan går om 2 timmar typ exakt. Så nu är det bara typ checka in och så vidare. Så det blir skitnice. Jag har inte sovit någonting, jag är skithungrig, jag vill käka. Och jag frös som fan där ute. Alltså kolla. Kortbyxor, jag är redo alltså. Jag ska bara gå ut direkt från planet och bara vara redo. Ni andra kommer ha jeans på er. Men jag kommer vara redo för värmen alltså. Ja, all right. Vi har kommit in nu. Vi klarade security assault. Eller security heter det. Security assault. Jag tänker på den jävla... Taxi. Exakt, taxi. Ja. Nej, men grejen är att jag fick göra någon så här jävla stickprov typ. De gör typ det på så här jättemånga. Eller, vad fan snackar jag om? När det har gått upp så här efter några hundra, typ någon tusen, då typ gör de så här stickprov. Nej, men kolla, man går igenom security. På vissa personer så gör de så här stickprov. Och jag fick göra det typ så här. Det var någon så här dammgrej typ. Jag bara, vad är det här för? De bara, ifall jag spränger ämnen på dig. Jag bara, jaha, vad tror ni om mig egentligen? Jag bara, what the fuck? Jag har inte käkat någonting, jag är så jävla hungrig. Så vi ska typ damma max eller någonting. Bara något käk, frulle typ. Och sen ska vi bara kinga runt. Vi ska beställa lite frukost nu, det blir max. Det är gott som fan. Vad blir det Daniel? Väldigt gott. Det blir... burgare. Jaha, okej. Okay. Ja, det ska inte jag i alla fall. Va? Vad fan ska du ha? Nej, jag ska ha juice tänkte jag. Ja, tja. Ja, tja. Helt varmt vatten, what the fuck är det här? Ja, nu ska jag laka med mina lökringar. Hallå, hej. Tjena. Trevlig resa. Tackar. All right, sitter vi inne på flygplanet och vi ska lyfta. Daniel fick en plats inte bredvid oss. Det är bara jag och Teda här. Daniel sitter på andra sidan där borta. Knas. Men ja, och vi ska flyga i 6 timmar och 20 minuter. Så det är fan rätt länge. Jag har aldrig flygit så länge faktiskt. Längsta är typ så här 4 timmar tror jag någonting. Så det är knas. Men vi lyfter nu. Typ det. Och jag säger bara... Biro, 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 biro. Fan vad nice, det tog typ över 6 timmar. Vi är i alla fall framme nu och det är typ så här 23 grader varmt. Det är fett nice. Wow. Och vi ska åka buss nu typ 20 minuter till hotellet. Så det blir rätt soft. 25. All right, då är det fel. Jag har aldrig flygit längre än 4 timmar. Jag sa det innan också. Men jävla jobbigt det var. För grabben framför mig, han satt och lutade sig bakåt så jävla mycket. Och bara gungade med stolen. Och han bakom mig, det var något litet barn som bara sparka i ryggen. Alltså wow vad jobbigt det var. Ändå kunde jag somna typ 3 gånger. Men det var lite lökigt. Men jag överlevde. Nu är jag här. Jag är framme. Wow. Nu är vi ute. Ja. Samuel! Holy shit! Kom ut. Wow. Jag kommer fram till vårt hotell nu. Och det ser faktiskt jävligt snyggt ut. Alltså jag visste att hotellet skulle vara nice. Men det är såhär. Ja, skit nice alltså. Det är jävligt varmt och nice. Ja, det är så. Tar du båda väskorna? Jag kan ta dem. Vi ska checka in nu. Och sen ska vi typ så här. Jag vet inte, alltså jag vill typ sova. Men det känns så här fett tråkigt. Och sova. Så jag vet fan vad vi... Jag vill typ inte sova längre. Nej, vi skiter i att sova. Vi vill se vad vi gör. Nu har vi checkat in och vi har packat vårt rum. Det är fan nice alltså. Det här ser nice ut alltså. Men... ja, nu luktar det så här riktigt så här utomlands faktiskt. Snälla var inte läbbigt. Oh, what the fuck, det var nice. Var det nice? Vänta. Åh, det var typ nice typ, tycker jag. Alltså ändå sänka lite. Det funkar. Lökiga. Det funkar. Bam, alright, vi är inne på vårt rum nu och det var faktiskt mycket större än vad jag förväntade mig. Direkt när man kom in åt höger här så är det ett typ vardagsrum. Eller vardagsrum? Nej, vad fan heter det? Sovrum. Alltså, jag gillar inte den här designen riktigt och det är så här, det är lite gammal lax typ. Alltså, jag vet inte fan, själva hotellet är så här fett modernt. Sen bara kommer det så här lite gammalt här. Men vem bryr sig? Vi ska bara sova här, what the fuck. Så här är då det här rummet. Bam. Och sen har vi badrummet. Jag har inte kollat det faktiskt. Det var väl... Ja, men badkaren, toa, bara känna. Ja, det funkar. Det var ganska typ. Ja, det är bra. Sen har vi här. The main. Då har vi köket här. Jag tror inte vi ska ha kök. Har vi Theo som lökar. Här har vi typ en säng. Nej, vi går ut. Soffa. TV och så. Här har vi vår gård.
Det är det i alla fall, vi är framme nu. Det är så här, wow, fan jag är taggad. Vi ska ha en vecka nu och vi kommer ha fett kul. Vi ska bara, alltså vi kommer vlogga typ, vi kommer vlogga varje dag, lägga upp ja men typ lägga upp videos varje dag förmodligen. Ska försöka i alla fall. Så är det. Jag måste fan typ gå på toa. Jag med. Måste du? Nej, jag är först. Daniel. Jag var först. Jag var först. Okej. Sten, sax, påse. All right, nu sitter vi och chillar på hotellet typ så här kanske en timme. Vi har bara packat upp våra grejer, i alla fall Daniel, jag har inte gjort det så jättemycket. Teda har ju lite skit egentligen. Men vi tänkte då till någon så här, vad heter det? Supermarknad, någon så här affär, köpa typ lite vatten. Vi fick en vatten, så låg i kylskåpet där. För man kan inte dricka kranvatten där, det är så här bajs liksom. Så måste köpa vatten, ska köpa något gott annat. Ja men det är bara det. Klockan är väl typ så här, typ 2-3. Ja, 24 tja. Så supermarknaden är typ stängd, den ska vara öppen nu men... Alltså det är typ bara, de har typ sänkt igen här, jag vet inte vad som händer. De typ, jag vet inte, bygger om eller kanske, ingen aning. Alltså, men det är, varför? Jag tror det är såhär, de vill att du ska deffa. Så de stänger så att du inte kan gå och köpa. Men det är ändå rätt schysst i så fall, helt ärligt. En gratis depp liksom. Hey, Daniel! Jag hittade nyss M4. Oh my god, oh my god. Vi hittade en buss. Du kör. Vänta, ska du ha 4X-Go? Nej, jag vill ha 4X-Go. Ta den. Okej. Okay. Sätt den. Okej. Okay. Nej, du ska in andra sidan. Ja, just det. Det kommer då. Vänta, jag måste bara kolla, vänta. Nej, vi skojar bara. Grejen är så här, på PUBG om ni har spelat det. Det finns såna här bussar i PUBG som ser ut exakt så här. Alltså det är verkligen skitlik. Ni som har spelat PUBG eller spelat, ni vet det. Fan, vad gör vi Daniel? Vad gör vi? Alla supermarket är stängt. Ja, vi försöker hitta föda. Exakt. Men allt är stängt. Då blir de här superminimarket, de här krypinhålen, inte de här liksom... De här hasselbutikerna. Nej, alltså helt ärligt, två supermarketbutiker vi har varit nu i är stängda. Det är söndag, jag vet inte ifall de blir så här, typ så här lallare. Shit, det är så fucking varmt alltså. Det är typ 24-25 grader nu. Daniel, du glömde din hatt hemma va? Ja. Hey, how much is this? Price here, my friend. Where? Ah, there, the price. Den kostar 20. Okay, is this... Marine is pen, 100% paper, natural. Yeah, it looks good, but I'm looking. Det kostar 2. Det är lite så bajor här, ni som vet, ni vet. Vad kostar 70 spänn? Ja, 7 euro. Ananas ska vi fan, eller? Vad ska vi ha? Vänta, blir det på riktigt? Ja. Inte på en vecka. Nej, men alltså, står det? Men du ser ju. Pina tropical. Ja, men alltså, vadå en vecka? Det är en karre, det är en karre. Har du en vecka ifrån? Ja, men det kommer inte bli en ananas på en vecka, för vi ska vara en vecka. Jaha, nej, men jag vill ändå bara. Jag kommer inte ha den i min rygg. Nej, inte heller. Fuck det där, fuck så bajor. Ej, minus och bajor. Ej, vad gulligt. Fan! Det är inte äntligen en matbutik som är öppen, det tog fan lång tid. Och nu ska vi handla lite. Daniel köper ägg, tomater, lök. Alltså jag ska göra omelett till de här grabbarna sen. Alltså du är fan kocken alltså. Jag är kocken. Och dock, en riktig så här tråkig grej. Vart är nockosarna? Vad fan, Linus Kalén, om du kollar på den här vloggen helt ärligt, skriv till mig en fråga. Kan du bara svara på min fråga, varför finns inte Noccos i Teneriffa? Fan! Alla finns, men inte Nocco. Bra. Protein, men inte Nocco. Wow, all right, så vi har handlat klart nu. Vi köpte lite vatten, vi köpte lite annan dricka här och vi har lite... Alltså, vad köpte du Daniel, helt ärligt? Alltså, jag ska göra omelett sen. Daniel köper, alltså han köper ägg och... Alltså, om man har ett kök i sitt... Alltså, om man har liksom... Hotell apartment eller vad fan det nu heter då, om du, alltså vi har ju kastrull och grejer, då är det, alltså jag älskar alla. Då ska man utnyttja det, okej, okay, jag förstår. Nu ska vi gå tillbaka till hotellet, det är typ kanske 10 minuter att gå, men det är inte så farligt. Dock är det varmt som fan, jag måste ha en dusch. Klockan är så mycket som, vadå, 20.37, alltså jävlar, vi har inte filmat på jättelänge nu. Det senaste vi gjorde var att vi gick tillbaka till hotellet, sen tog vi alla en dusch, vi var fett löka och en grabb löper där. Kvällskardion skulle man kunna säga, men skitsamma. Vi gick till hotellet, vi tog en dusch och jag har bara sovit typ så här 2-3 timmar på senaste dygnet. Eller typ mer blir det va nästan, 2 dygn typ. Samma här. Ja, vi har inte sovit någonting typ, så jag smått sov lite en powernap jättelite in i sängen där. Och ni var vakna dock. Ja, vänta. Men det är en grabb som springer.
Skitsamma gott folk, det är första dagen i Teneriffa och vi måste fälla till lite. Vi har skumpa här och bam bam bam, vi öppnar den här och då ser vi vad den går för helt enkelt. Den flagg. Den flagg. Jävlar vad den flagg. Och där bakom bilen. Ja, bilen. Det var inte jag. Du ska inte bli bartender i alla fall. Du ska det, jag är så här utbildad i så här Robux eller vad fan det är. Nu ska man riktigt dunderväcka här, så skål. Välkomna. All right, Sofia, som undrar hur vårt hotell ser ut, så ser det ut ungefär så här. Alltså så här vid poolen och så vidare. Där har vi någon så här chill ställe man kan bara softa här. Där har vi typ någon bar och ja, där käkar man och grejer, man har inclusive tror jag. Eller om man inte har det kan man ju bara köpa till det. Pingisbord, solstolar och grejer, bara ett vanligt hotell. Det är mer, ja, där borta är det ännu mer bakom där, så här pool och grejer. Här också en pool, inte jättestor men det funkar, det är nice. Det är en till sån här, hela vägen dit bort om man ska säga, är det svårt att förklara? Yo! Alltså vi kommer inte hänga så mycket på hotellet, det är det som är grejen. Vi kommer mest vara vid stranden, typ stan och bara gå runt och bara softa, typ blogga, göra content egentligen. Alltså vi är inte sådana som åker hit på semester och lägger oss på en solstol och bara solar hela dagen. Problemet är att det är här alla all inclusive chockar sig. Exakt, alltså alla pensionärer, alla russin. Men det är inte vi, vi bara chillar. Alltså jag tyckte det var fräscht hotell och typ därför det låg bra till. Det var nice. Men jävligt fint faktiskt, alltså jävligt fint om jag ska vara ärlig. Wow, vad händer? Nej men fan, vi letar efter en restaurang vi ska käka lite middag på. Vi hittar ingenting just nu men vi går här längs stranden. Jävligt varmt, det är skönt, vi mår bra. Fint som fan är det, så vi försöker hitta någonting. Alltså, jag är sugen på hamburgare, vad känner du Daniel? Alltså jag har hört att pizzan här inte är så nice. Inte, nej, det exakt. Typ, det är typ burgare som gäller. Ja, det är burgare som gäller, vi gillar burgare, mycket ostar som ska vara. Eller en tuff köttbit. Varför inte liksom? Men vi går och letar efter någonting. Häng med. Vad händer? Nej, men vi har en konstig gång. Vi är mitt i ingenstans. Vad är det här för ställe? Ingen aning. Vad är det här för ställe? Wow. Wow. Ew. Vad fan är det här för ställe? Ja, hejdå. Aquí le importa lo que yo haga. Vad du käkar Subway? Ja, alltså alla andra typ såhär nice restauranger har inte öppet idag. Så det blev Subway. Det är söndag liksom. Ja, vi var fett sen ute, klockan typ såhär halv elva typ. Den här Subway-mackan. Jag tog exakt det vi kan ta i Sverige. Den smakar mycket mer annorlunda. Det var typ såsen. Det var skitkonstigt. Såsen, det var så konstigt. Fett random. En grej de måste fixa är curry. De hade inte currysås. Ja, det är knast. Men det är alltså vem bryr sig, jag är hungrig så det är gott ändå liksom. Men det är inte lika gott som i Sverige. Besviken, fan. Vad fan gör vi här? Ja, vi vart inte mätta på Subway så vi ska gå in och käka på Donken nu så. Måste ju testa lite allt möjligt vad som finns liksom. Okej, nu är vi inne på Donken här. Vi var inne på Subway för typ så här 5 minuter sedan. Så nu köpte jag en extreme bacon, extra ost, extra bacon. Extra 2 bacon till och med. Okej. Den är upp och ner. Vänta på den. Va? De där... Eller va? Jag fattar. Vänta, va? Det kanske ska vara så. Det ser ut som en toast. Men vad är det för ost? Det är en nice ost. Vad är det för ost? Fy fan alltså. Om Joppa hade sett det här. Han kommer bli så besviken. Vad är det här för burgare? Kolla, det är lite bättre. Kolla Theos. Kolla min bricka. Det är så bricka. Smakar inte mycket alltså. Nej, jag är missnöjd som fan. Dåligt. Tummen ner. Yo! Yo! Det är dag 2 nu i Teneriffa och vad har hänt egentligen? Efter Donken igår så drog vi till rummet och vi satt och försökte ladda ner Sony Vegas, den här datorn, i flera timmar och det gick inte. Eller jo, jag laddade ner Sony Vegas men sen när jag lade in ljudfil i Vegas så då var det bara att pipa. Bzzz, alltså det var askonstigt. Så vi satt flera timmar och försökte fixa det, så gick vi la oss till slut. Jag vaknade upp och tyvärr så har jag blivit typ sjuk, det är fett jobbigt. Jag har fett dåligt immunförsvar så jag är typ sjuk igen nu. Jag så här, alltid när jag börjar liksom så här bli sjuk då får jag så här, först ont i näsan, sen blir jag snorig och sen blir det halsen, öron och sådär. Men jag och Daniel, vi gick i morse efter frukosten och köpte lite någonting på deras apotek. Så hon gav oss, eller vi köpte 2 av de här grejerna, jag vet inte om de är bra. De här ska ta 3 om dagen och den ska ta 1 om dagen. Det ska förmodligen hjälpa, så. Och nu kanske jag tänker bara, men Sami du var ju sjuk precis, hur blir du sjuk igen? Och grejen är så här, när jag dygnar då blir jag alltid oftast sjuk väldigt lätt. Så, och vi dygnade ju tills igår. Vi hade inte sovit någonting på den sedan 2 dygn, det var helt sjukt. Och sen sov vi typ inte så jättemycket natt heller, för vi gick och la oss sent. Och frukosten var rätt tidig i morse, så här, bla bla bla. Så ja, jag tog de där medicinerna, så gick jag la mig efter frukosten när jag sov typ 2,5 timmar kanske. Så nu, och Tedor har laddat ner Sony Vegas Pro 12 här.
Och ljudfilerna fungerar den här, så nu fungerar det. Så nu ska vi redigera den här vloggen som ni... Oh, jävlar. Den här vloggen som ni kollar på just nu, den ska jag börja redigera här nu. Så... Eller den vloggen de har sett? Nah, det är den. Nej, den kommer i den här vloggen. Det här kommer i den här vloggen. Förstår du vad jag menar? Ja, men du kommer lägga in det här i slutet. Exakt, det här kommer jag lägga in i slutet. Då är det den vloggen de har sett, eftersom att de har redan sett allt. Ja. Eller om man spelar förbi. Skitsamma, så det är måndag i alla fall och jag har faktiskt inte gjort så mycket. Jag har bara vilat, varit på rummet mycket. Vi har solat lite här utanför. Det var ganska mycket moln idag, men det sprack upp lite förut och då solade vi lite. Men sen har vi gjort så mycket mer egentligen. Men vi ska väl typ dra ut och käka kväll och så vidare. Och sen imorgon ska det bli bättre väder och framöver i veckan också. Så idag är det lite mer chill dag och så vidare, redigera. Så det är det. Det är det som har hänt och det kommer komma fler vloggar framöver. Minst typ 3-4 stycken vloggar till från den här resan. Hoppas ni ser fram emot det. Glöm inte att lämna like om ni diggar det. Och följ Instagram, Sampvet också kan ni... Och Snapchat, lägg till med det. Samuel STRO, så på skärmen, bam. Så följ där för liksom daily updates vad vi gör här i Teneriffa. Och allt möjligt. Och ni får gärna kommentera i kommentarsfältet grejer man kan göra i Teneriffa. Liksom, ja men såhär roliga grejer. Jag vet såhär vulkan och vattenland liksom. Men om ni har varit här och ni vet såhär grejer, bara, men du måste göra det här och vlogga det. Skriv i kommentarsfältet så kanske vi hittar på det. Vem vet. Och ni får gärna skriva insta DM på Snap också ifall ni har några idéer och så vidare. Nu ska jag redigera, så hörs och syns imorgon också. Kanske någonting, jag har ingen aning. Peace out.